Mycket varmt och välkomna ska ni vara till ett nytt klipp på min YouTube-kanal, Gustav heter jag och idag ska vi spela geografispel. Och det kommer bli väldigt kul, vi ska göra det för tredje gången, vi har pekat ut länder, det är det det går ut på att vi ska peka ut länder och jag agerar magister och det är kul och vi ska peka ut länder på världskartan som crescendo, det blir om några veckor det. Vi har pekat ut Europa och Afrika tidigare, de kan ni hitta om ni klickar här uppe i korten. Och jag gör massa annat klipp, så gå in på min kanal och kolla om ni inte redan har gjort det. Tumma upp det här klippet och prenumerera så ska vi peka ut länder i Asien idag. Och eh, det kommer att bli spännande. För att det är en ganska svår världsdel, det är väldigt mycket konstiga landsformer eller väldigt mycket udda, de sticker ut lite grann. Och ganska mycket små länder, det är också väldigt stor världsdel. Så att det kan vara lätt att röra ihop diverse länder. Vi börjar nu, tycker jag. Här har vi klockan här uppe, så ni ser att inte jag fuskar. Då kan vi börja med Jordanien. Jordanien är småstökig, men den ligger... Um, nu fick jag hjärnsläpp här. Det ligger här. Vi har Filippinerna, där... Um, de här öarna är ju lite småknepiga kanske, men det här är i alla fall uh, Indonesien, och så här uppe har vi då Filippinerna, och så har vi Malaysia i de där två. Så Filippinerna ligger där. Iran är ganska stort. Ligger där. Mongoliet ligger under Ryssland. Som alla länder i Asien gör för övrigt. Pakistan ligger... Hur ska vi tänka här nu? Alltså, Iran, Afghanistan, Pakistan. Hittar egentligen inget system för de här. Alltså Asien har jag väldigt lite system. Det är egentligen... Man får bara komma ihåg. Det är faktiskt väldigt knepigt. Det här. Syrien. Det ligger här. Gör det. Irak. Har vi precis bredvid Syrien här på den här lilla, jag vet inte vad man ska kalla halvö eller något sånt där. På den här ytan här. Vi har Laos. Det bör man kunna om man har sett dokumentärer om Vietnamkriget. Då bör man ha koll på Indokina. Laos är det enda landet här utan kust. Det ligger där. Bahrain har nästan samma flagga som Katar Det är det mindre utav de båda länderna och Katar ligger där och då är det där. Bahrain Turkiet bör man kanske kunna Oman eh, Ligger bredvid Yemen Här finns det ett system och det är att man tänker att io, o Yo! Oman då På andra sidan Yemen på första Afghanistan eh, Det ligger här utan kust Vi har Sydkorea Inte så svårt kanske av de två korealänderna länderna där Kina Kazakstan stort Singapore det finns tre stycken prickar på den här kartan och de kan vara lite knepiga. Men här är i alla fall, det här är ett land som heter Östtimor. Det här är Brunei och så ligger Singapore där. Så det är längst till vänster, eller längst västerut av dem. Maldiverna. Um, ja. Ögrupp, ligger där. Vietnam. Uh, bör man också ha koll på om man har sett Vietnamkriget och förklarliga skäl. Det ligger här ute, längst ut. Av de här gamla Indokina länderna, Nepal. Ligger över Indien, har vi där. Azerbajdzjan. Det ligger, det är de här tre länderna och här försöker jag också hitta lite sådär. Ja hur man ska tänka och det är rätt svårt man ska, jag, jag tänker att Armenien är minst. Varför vet jag inte. Azerbaijan ligger där och så är det där eh, Georgien. Men jag vet inte riktigt hur man ska tänka om jag ska vara ärlig. Det är Azerbajdzjan där i alla fall. Eh, Bhutan, det är ett land jag inte är så bekant med, men... Eh, eh, nu fick jag hjärnsläpp här. Det är väl det? Det kan bli fel nu. Nej, det var rätt. Eh, vet ingenting om Bhutan, men eh, det ligger där. Eh, Malaysia då, de har två stora ögrupper. Det är inte som Filippinerna och Indonesien som har jättemycket, utan det är två stora i Malaysia som ligger där. Uzbekistan. Det är, det här är de här stanländerna länderna, Kirgizistan, Tadzjikistan, Uzbekistan och Turkmenistan. Och här brukar jag tänka att här är Turkiet. Och då ligger Turkmenistan lite i höjd med det. Så här ligger Turkmenistan och så är Uzbekistan det andra utav dem som är lite större. Bangladesh ligger nära Indien, det har vi där. Libanon har vi ovanför Israel här, väl? Kuwait. Också ett känt krig. det ligger precis här ute. Saudiarabien, ganska stort. Nordkorea ute, uppe här. Vi har Förenade Arabemiraten. Som ligger nära Qatar. De är ganska små de här länderna förhållandevis. Det där är emiraten i alla fall. Och så Turkmenistan då i höjd med Turkiet. Vi har Indien här, det bör man kanske kunna. Det ligger också här. Israel. Precis här vid Egypten, norr va? Indonesien här. Brunei är den där pricken. Taiwan ligger här nere utanför Kina. Och så har vi Kirgiz. Här, här är jag faktiskt, om jag ska vara lite osäker just nu. Jag är ganska säker på att Kirgizistan ligger över. För jag tror att jag tänker att, att det här är alltså, att, att det här blir lite av ett K, äh, K på något sätt. Jag vet inte hur jag tänker, men jag hoppas att det är det. <laughs> jag mig har att jag tänkt så tidigare i alla fall. Eh, Japan, här ute. Inte så svårt. Ryssland, inte så svårt. Eh, och Thailand då. Eh, nu är det nästan bara länder kvar här. Nu ska vi se, vi kan ta de länder som är kvar. Det är alltså Georgien, Armenien, eh, Qatar, Sri Lanka, Burma, Thailand, Kambodja, Östtimor och... Är det något mer? Ja, Tadzjikistan. Det är de som är kvar. Men Thailand ligger här. Kanske många som har varit där. Östtimor har vi här nere. Sri Lanka nedanför Indien. Georgien är här uppe där. Alltså, Armenien och Azerbajdzjan ligger, det kan man tänka kanske att Armenien och Azerbajdzjan ligger bredvid varandra och R kommer före a AZ. Då kanske det kan komma före så. Man får tänka bokstavsordning mycket som sagt, det har vi varit inne på i de andra. Klippen också. Kambodja eh, har vi här. Också gamla Indokina, Katar där VM ska hållas förhoppningsvis inte, här. Och eh, Myanmar, eller Burma. Jag vet faktiskt inte vad det heter. Det finns någon historia där att, eh, att det, är, det började kallas det ena under militärstyre och så ville man byta då tillbaka till det gamla men då hade de blivit så vana vid att säga det ena. Så jag vet inte vilket det är som gäller, men Burma ligger där, eller Myanmar, eller vad det heter. Och så Armenien då, har vi här uppe. Och sist, men inte minst, men ganska litet, Tadziki... stan! Där var vi klara med Asien. Asien som sagt är den kanske svåraste världsdelen skulle jag säga, förutom Oceanien, för det är omöjligt i stort sett. Vi ska försöka lösa det också, men det är svårt som fan. Men eh, Asien är, det, det är så stort och det är så brett på något sätt och det är många länder och det är svåra landsformer och framförallt har de många flaggor som är väldigt lika varandra i, i, eh, liksom bortåt Saudiarabien, Irak, Syrien, eh, Yemen och så vidare. Så där kan det uppstå lite problem. Men det gjorde inte det idag. 641 tog vi det på samtidigt som vi snackade. Det var ju trevligt, eh, tycker jag. Asien, eh, knepigt, men det funkade idag. Hoppas att ni lärde er någonting på det här. Det här är ju då, jag var inne på det tidigare, den världsdel där jag kanske har minst så, system. Utan jag bara, jag, nu har jag bara lärt mig hur man pekar ut här. Och inte så mycket koder eller bokstavskombinationer eller sådana saker för att hitta rätt. Utan det, det, man får bara man får bara nöta i så fall. Jag har inte nött jättemycket för det är jag intresserad av och då brukar saker sitta. Men det har funkat på oss igen i alla fall. Jag tänker att eh, vi kan ta Amerika kontinenterna nästa vecka. Syd och Nordamerika båda två. Och så tar vi Oceanien efter det. Sen så tar vi då, det blir tre veckor. Då kör vi att vi pekar ut hela världen. Fast eh, under en svårare version. 193 länder i FN ska pekas ut samtidigt då. Hoppas det går bra för mig. Eh, lite pressad inför det känner jag. Nej, det gör jag inte. Men eh, det ska bli kul att göra det och vi får se hur det går. Fram till dess så får ni ha det så himla bra. Tumma upp det här klippet, prenumerera på kanalen, kolla på mina andra klipp, mina sociala medier står i beskrivningen och så får ni ha det så himla bra. Tack och hej!